Välkomna tillbaka till Follow Farmer och Södergård. Nu är det skörd och vi är igång och har skördat ängsgröde och vi är igång och skördar raps. Men innan solen är uppe och har värmt bort daggen så är det mycket som ska hinnas med och just nu är vi ute och sprutar lite potatis. På potatisen är det ju en brist egentligen i hela Europa och vi har just nu höga priser på potatis. Så man är så, hoppas det håller till vi kommer igång med vår skörd. Och att det är en god skörd och bra kvalitet. Men man vet aldrig. Där blir alltid mark över någonstans. Här har vi en triangel som är onödigt att sätta potatis på för det stämmer inte med arbetsbredder och annat. In med lite blommor där. Vi har en remsa här och vi har en på andra sidan husen här. Och direkt så är det humlor och någonting för ögat och vila på oss. Så att det är spännande. Det känns bra här inne. Vi får passa på att titta lite grann i vårveten också. Ann-Kristin var ute och kikat i ett av de tidigare avsnitten. Där vi kom överens om att vi skulle köra Revistar och Komet och där vi även stoppade i lite grann från mjöldagg. Och det har haft bra effekt och den har hållit sig grön och frisk länge. Det ser ut att kunna bli en bra skörd på vårveten. Men det är det sista vi tröskar så det dröjer några veckor nu. Vi kommer till att hinna tröska både korn och havre och spenat och rapsen färdig innan dess. Men det är bra att ha vårvete med på slutet för det är bra på att städa tröskan om det skulle bli en massa fukt och material som fastnar i spenaten. Så är det en trevlig gröda att ha på slutet. Vi hoppas att den når upp till 9 ton, men vet aldrig. Allt över 8 är bra. Vi har ju haft mycket regn innan och vi har pratat om att det är besvärligt att komma ut, men nu har det verkligen vänt. Vi kör för full styrka med alla våra bevattningsmaskiner. Men en intressant jämförelse ändå får jag väl säga att nu, vid månadsskiftet här i juli-augusti, så ligger vi ungefär på 30% av energiförbrukningen och vattenförbrukningen jämfört med förra året. Så det är fortfarande väldigt lite och förra månaden låg vi ungefär på 15-20. Så vi ökar ju takten nu här, men vi har ju bra kapacitet att kunna göra det. Maskinen flyttar sig med 35 meter i timmen. Den är utdragen här för en halvtimme sedan ungefär och kommer att vara inne i den andra änden 5:15. Vi har en rutin att när vi flyttar maskiner så tar vi ett foto på datorn, lägger dem i en gruppchatt så att alla på gården vet när maskinen är inne och kan vara den första som flyttar så de inte står stilla så länge. Vi får väl upp och se om det går att fortsätta att tröska. Det är så där på gränsen att fälten är mogna nu, men ofta tyder det på något gott, att det är lång matning och att det är en bra skörd på gång. Men vi får se hur det går här uppe. Ja, där ligger en där till exempel. Men man får leta efter dem. Är det stort spill så är det ju i regel mycket. Så att det är på gränsen, men det är värt att få in skörden också. Ja, vi rullar på. Skälken är ju grön väldigt långt upp. Men det gör ju att det går lite extra tungt för tröskan. Får man detta gröna med in blir det lite fuktigare över sålen och den riskerar att spilla mer. Men man får hålla igen på hastigheten lite grann. Det är skönt att ha tröskan igång. Häromdagen så fick vi ett avbrott. Bränslepumpen la av. Den tappade motorstyrkan fullständigt. Jag ringde till vår servicepartner 3:30, 4 någonting sånt. Så det var ganska sent.
Och då tänker man sig att detta kommer väl att ta några dagar och inga grejer hemma. Och de hade inga grejer hemma heller. Men ja, vi beställer en sån med en gång. 7:50 dagen efter rullar de in, har en ny del i och klockan 9 är tröskan igång igen dagen efter. Så att ja, det är anledningen till att man håller fast vid sina partners. När rapsen är mogen så får man försöka få in den. För kommer det ett hagelregn eller någonting annat, då ligger det på backen istället. Och visst, man spiller kanske någon rapsplanta eller rapsfrö mer nu än att vänta. Men i en gengäld så får vi ett regn så spricker de över upp och då får man också ett spill. Ja, det är också en av grödorna som vi håller på och är i full gång och vattna, så är det morötter. Och de växer på bra nu och nu kräver de mycket vatten också. Man ser att blasten slokar lite grann här. Så de behöver också vatten en gång i veckan nu. Vi ligger ute med ungefär 110 kilo kväve, vilket brukar vara ungefär den mängden som krävs för att ta en full skörd. Kanske man får fylla på lite på slutet på säsongen för att hålla blasten grön om den ska skördas på hösten. Men oftast så när det är på de här lättare jordarna så halmas den på hösten. Då läggs det på en halv meter halm och så skördas de hela vintern faktiskt. Det som återstår att göra här svampmässigt och även en del på insekter, det är morotsfluga och det är svamp, och då är det signum och marvrik som man kör i kombination. Och ibland någon bladnäring också. Men annars är vi klara med ogräs och allt annat. Och ska vi försöka pumpa upp storleken med vatten. Gott! Den har det hänt någonting. Det kan vara en insekt eller det kan vara, ja, förmodligen det. Ibland kan det vara nematoder och annat, men då brukar det vara väldigt mycket smårötter också. Men det är något som har hänt med den tidigt. Nej, det är klart man kan fundera på varför man har så många olika grödor som man har. Men dels så blir det flera olika ben att stå på. Sen det är ju en sport också, det är ju jäkligt roligt att hålla på. Det passar med en växtföljd, man har alltid en lösning på ett problem om man tar en biologisk kartering på, det kan vara svamp eller det kan vara nematoder eller någonting sånt, och då har man alltid en gröda som passar. Då är rapsen avslutad på gården och vi har ett resultat på det här fältet som vi har följt under säsongen, och vi landar på ett snittskörd på detta fältet på 4,1 ton. Och på gården i stort så landar vi rätt så precis på 4 ton. Det hade man nog önskat lite grann mer, men med tanke på hur året är och hur året har varit så är vi nöjda med det resultatet. Vi har haft ett högt insektstryck. På slutet har det varit även ett högt svamptryck. Med facit i hand så skulle man nog ha gjort kanske till och med 2 behandlingar för just insekter för att klara det fullt ut, för man så i rapsen att det var en del skador på det. Men 4 ton i snitt får vi vara nöjda med.